inkört den lite grann och den funkar bra. Okej. Vad hoppas du, Cecilia, att folk ska känna när de gör det här nya rummet? De ska känna att de sitter i en bil och försöker navigera sig framåt. Ja, ni får inte se så mycket mer än att det städas. Så att resten får ni uppleva själv.